redan era våldskottet. Då är det dags att köra igång igen med ytterligare en reaktion ifrån Pink Shades Media. Men innan vi tar och sätter igång, man tar sig en god snus då. Den första videon jag ska bjuda på idag är en jag har fått ifrån Burre. Så shoutout till Burre som har skickat in den här videon. Och det här ser ut att vara ett riktigt gött vev alltså. Det är DFG mot firman Boys. Och den här videon så vitt jag kan se på illa kvaliteten här. Vi gör så här, trycker upp skiten. Här snackar vi gubbar alltså. Den här videon är ifrån. Den är nog ganska gammal tror jag. Kan man inte se den någonstans. 2016, så den är ganska gammal. Då ska vi köra igång då. Det är DFG mot firman. Och som ni ser här, det kryllar ju av människor. Det är hur många de är ens. Men det är ju otroligt mycket gubbar som ska veta här nu. Det här får man ju, man får ju så bra minnen utav de här grejerna. Alltså ni gubbarna har ju parkerat strategiskt i alla fall. Och så när jag körde med, när du körde mot, ja det var mot DFK. Då hade jag ju ställt min bil, ni ser muspekarna typ här alltså. Lite längre ner på gatan. Så gubbarna åkte in där alltså. Nog snackat om detta, nu drar vi igång med denna reaktionen. Kolla vad gubbar det är, de är ju så många och taggade jag blev. Då kan du tänka er hur det känns att stå i en sån här situation. Man är så jävla taggad som man vet inte att ta vägen alltså. Kolla vad många de är. Fy fan alltså, jävlar vilket gött vi är. Men kameramannen stod ju så här, ställ kameran på ett stativ för det här. Han har säkert dratt fulsäcker om han står så här när han ska filma. Kolla vad gubbar! Vet jag sjuk! Vad gör han där? Bara? Gå in i ledet då för att stå där och fega! Kom igen då! Och nu såg ni här att de glider åt sidan. Kommer ju separera sig i mitten. Då säger jag, de röda kommer åka på det. Där var grillar av människor. Ja, ni ser ju. Då kan han så stupa här borta. För här nere, vänta. Här. Runt bara kring, vita byxorna. Två gubbar på varandra. De blir överkörda direkt alltså. Där, spark i huvudet. Där, kolla här nere. Mitt framför bilen. Är du med? Här nere, någonstans. Jävlar ja! Det var goda grejer. Ja. Det tog 9 sekunder innan det fick börja springa. Nu ska jag ta och bjuda på något annat roligt som jag inte har kört här innan. Men ni kommer älska det också. Det är ju ryska idioter som inte kan köra bil alltså. Så vitt jag vet så är de absolut bästa road rage det finns i Ryssland. De absolut bästa bilsituationer du kan hitta i Ryssland alltså. Folk krockar, idioter kommer ut med en baseballträ, yxa, machete. Sen finns det folk som kommer ut och skjuter också, men vi får se vad som händer där. Jag gillar den här bilen, rysk lada. Nog snackat, vi drar igång. Jag är taggad som hoppas att ni är lika taggade. Det vet jag att ni är. Kör vi. Vad gör du på den sidan? Då ska vi göra så att ni får hänga med ytterligare en dag på jobbet. Tänkte lika bra att börja köra lite vloggar och sådana grejer också som man kan ta och
variera upp content som jag tar och lägger ut här på YouTube. Bilen startar. Klockan är 13 minuter över 7 just nu. Jag har ingen aning om vart jag ska köra idag. Det kan vara så att jag ska ner till Skåne igen. Får ni hänga med på det bara i så fall. Annars så blir det ju... Det kan ju vara uppåt i landet också. Eller kan det vara att jag bara åker runt i Göteborg som jag gjorde igår. Vi får se vad som händer i världen här. Idag har vi med oss gröt som vanligt i den. Gröt med proteinpulver. Och så har jag ju nuggets med två ägg. Och tzatziki. Inga bilar kommer nu, tror vi. Vi får se vad vi ska hitta på för ett roligt drag. Jag vet att det här kommer ju bli 2 veckor efteråt det redan har hänt. Men nu i helgen ska jag ut med Antonio och filma lite roliga grejer i bilar och sånt har vi tänkt oss. Jag vill ju åka på taket på en bil. Bara bli den här bilen då. Jag har ju rails på den här bilen. Jag kan ju hålla i mig ordentligt kontra om man bara skulle ha ett vanligt tak liksom. Det räcker ju med en sväng så flyger man åt helvete sen och man slår ihjäl. Jag trillar av en bil som åker liksom. Och det är jag inte så sugen på. Bara ta och erkänna. Det ska bli intressant att se om det händer något roligt under dagen. Jag och kniven ska ju åka och tälta. Det blir lilla förhoppningsvis nästa helg nu. Det kommer vara ett otroligt roligt avsnitt. Vi kommer att ta med oss lite bärs och så ut i skogen och tälta vart vi ska ta vägen, det vet jag inte. Vi får hit kolla på kartan och hitta någon plats som ingen av oss har varit på förut. Parkera bilen på något ödsligt ställe och så bara traska rakt in i skogen och se vad som händer. Och det här kan ju inte gå mer än åt helvete liksom. Jag måste fortfarande kolla med farsan och se om han har kvar deras morsna värsta gamla tält. Det är den där tvåmannatält riktigt liv. Jag sovit i det på 15 år, alltså inte mer än så. Och det tältet fortfarande klarar att hålla fukt och sånt ute. Det minns att det var ju dåligt på det. Jag vet, farsan har haft det tältet i många, många år. Han är ju 65 bars liksom, till morsan. Men, ska jag dra på lite musik och grejer, annars kommer jag... Väldigt benägen om att köra om den här gubben. Ni får inte göra! Man märker ju det att det är så mycket fler bilar som är ute och kör nu om du jämför med hur det är på semestertid liksom. Det lät så jävla konstigt i sig. Sitter och svamlar där bara, jag är inte vaken än. Kom nu, du ska inte lägga dig en röv på mig där bakom bilen. Sysslar han med. Ligger och zigzackar så lilla... Han är inte full längre bara. Färden mot jobbet fortsätter! Nu har jag vaknat till livet. Jag var så trött förut. Jag satt här och scrollade lite på TikTok. Det ska man inte göra när man kör bil egentligen, men den här har jag gjort grejer man ska eller få göra. 300 till Kina. Ja. Kan det ju gå när man fokuserar mer på filmningen när du kör en bil. Och som man sa, jag är helt vaken just nu. Uppenbarligen så var jag inte det. Klockan är 27 nu. Jag är framme på jobbet om 10 minuter typ. Den har kanske tvärnitar den här kubban alltså, förstår du inte. Patricks måleri, hur kör du? Jag kör ju bättre här och jag sitter och filmar och kör samtidigt, lilla gubben. Välkomna till Scandraft! Jag hoppas att ni ser vad f***n jag sysslar med här inne. Jag har lastat upp på grejer på jobbet här. Och givetvis ska ni få följa med bak i skåpet och se vad jag har med mig för lite roliga grejer idag. Det blir lite rundkörande här i krokarna i Göteborg. Mitt första stopp blir ju i Frölunda. Men innan dess så måste jag ju stanna och göra TikTok. Givetvis har jag ett gäng frågor att svara på där. Det dräller ju in saker hela tiden, men det är ju bara gött att folk är intresserade och vill ställa frågor och så vidare. Oavsett vilket samtalsämne det än hamnar om, så kan ni se mig här i hålet. Men vi glider bortåt, jag har ju en plats här borta jag alltid stannar på och käkar lite frukost på. Jag är vrålhungrig nu. Klockan är nu
8:50. Jag åt ju vid, jag går ju oftast upp vid typ 6 på morgonen när jag har lat, så går jag upp 6:30. Käkar och donar, men sen så när jag kommer till jobbet lastad så är jag hungrig som. Men sen, det tar ju inte så lång tid som jag blir brålhungrig oavsett hur mycket jag äter. För jag försöker ju trycka in så mycket jag kan liksom. Ska få följa med bort här till min plats där jag alltid stannar till. Gör lite TikToks och grejer. Det är en perfekt plats där borta i höjd med, där det är nära en Bertilsson stuga. På den vägen här uppe har jag nästan kört rakt in i en älg en gång. Det här var mitt på natten, jag kom flygande så jag hade min rej i drakt då. Jag kom där åkandes på de här småvägarna, ska jag visa er alldeles strax. Här är min plats där jag stannar och förlurar med TikTok och så vidare. Så parkerar man lite snett där som en jävla kung. Men på denna vägen här kom jag lite längre upp om man fortsätter. Kör som ett kioskmongo. Jag ligger ju i 90-100, blåste var ju maxgas liksom. Så mitt från ingenstans så flyger ut en älg mitt på vägen. Jag fick ju tvärnita. Och det var millimeter att jag small rakt in i en älg. Jag hade ju varit stendöd om jag körde in i honom. Hade jag inte överlevt alltså. Så jag stannade till där. Stod och kollade på älgen. Jag var... Fan vad stor du är. Just det där. Där helt frösen. Gjorde inga hastiga rörelser. Stod still så stilla bara väntade vad han ska flytta på sig. Men jag fick ju stå där i typ 5 minuter innan den här nisse valde. Okej, nu ska jag traska vidare in i skogen. Kände mig i pulsen. Börjar stiga liksom. Gammal kan jag varit då, 15 bast liksom. Sådär, ja, du har filmat den TikTok, jag håller på att lägga upp den. Det är svårt att redigera samtidigt att sitta och köra bil. Jag åkte till min kund först här i Frönerna, såg jag inte köra ner bilen i diket. Jag sitter och försöker klippa i TikTok samtidigt som jag kör bil. Det är gärna svårt att göra det. Så få till det så att det blir bra på sekunder. Liksom. Jag får ta finjustera när jag har kommit fram. Just nu befinner jag mig i Mölndal på väg bortåt. Bakom mig här har vi AstraZeneca, jag ligger ju där uppe. Jag tycker det är roligt att köra lite vloggar så här idag. För som sagt så ska jag ju variera mitt content så jag inte bara sitter och ältar samma sak hela tiden. Hur det bilar utkötat för er kan jag tänka mig. Jag ska nog börja med att köra, filma en 2 vloggar i veckan. Åtminstone kanske 3 så jag har mer material att lägga ut. Filmar jag ännu mer kanske jag kan komma upp med en sån frekvens att jag släpper 2 videor i veckan. Det är ju mitt ultimata mål att kunna göra det även när jag fortfarande har ett vardagsjobb och jobbar 5 dagar i veckan liksom. Jag förstår ju att ni vill se mer utav mig. Det är därför ni hänger på min kanal. Ni behöver faktiskt vara en raketforskare för att räkna ut va? Nu är vi omkörda av en Securitas-bil här. Ja, vad sitter det med en snutbil bakom den här? Det är en vit Volvo B90. Ser inte ut som någon annan blåvis. Jag skulle lägga in mobilen här så vek över och fel sida av vägen här. Det kanske inte var så smidigt, men det kan bli så ibland. Nu ska jag in här vid 4-2-1. Min frukost 2 består ju här nu av gröt med proteinpulver och kvarg uppe på. Aprikoskvarg var det ju nu här. Titta, god faktiskt. Så, nu har svart att drifta sönder här inne. Ja. Tack och hej. Ja. Nu ska vi se dunder ut här. Nu ska man äta cement. Här hade jag ju massa stopp innan Mediamarkt när jag jobbade på Bring. Jag sökte ju också innan jag tog detta jobbet. Då sökte jag till Very Sure. Så glad att jag inte tog det jävla jobbet alltså. Hängde med på en utav dagarna när de var ute och skulle så här få folk till att byta larm och ta deras larm och sånt där. Springa runt som en dörrknackare och fråga bara du ska inte ha vårt larm. Ja, det är ju fan nickat upp honom där och valt att ta det jobbet. Så fick jag detta sen istället, så jag är så nöjd. Jag älskar det här jobbet, det är perfekt. Finns ju möjligheter att växa inom bolaget kanske. Full fart framåt! Jag sa att jag skulle visa bort skåpet här också, för jag har inte så mycket grejer kvar. 4 slott där. Så har jag lite PVC-skivor. Lite barn. Mer PVC. Då har vi smack in i Göteborg här då.
Det är ju många göteborgare som känner igen sig vart det är någonstans. Även om ni bara har hälsat på någon gång så borde ni gärna känna igen vart det är någonstans. Skulle svänga upp höger på en väg här förut. Jag skulle bara filmat det. Det var någon Nissa. Han stod typ mitt i filen. En Göteborg energibil. Jag höll på att köra av hans backspegel bara för att jag skulle köra in liksom. Populär gata i Göteborg. Rosenlund. Alla är bara mer populär förr. Ska vi se hur många som fattar och syftar på när jag säger så. Upprepa gatunamnet. Rosenlund. Den gatan är känd för en sak och en sak enbart. Flakmoppen smack in i stan, det är perfekt. Du blinkar vänster och så tar vägen. Tar vi och bränner över till Hisingen. Här är den nya bron. Den gamla bron var inte så jävla mycket att hänga i granen så vi fick ju riva skiten och smälla upp en ny istället. Så efter många om och men så byggde de den här nya bron. Jag har inte så många stopp kvar på denna vända, men det blir la. Kan ändå att jag käkar lunch ute eller om jag är inne tillbaka till jobbet. Det är ju återstår att se faktiskt. Jag ska ut på ringarna här nu och lägger till höger. Så där, då var jag framme på sista stoppet innan det är lunch. Jag är i Partille just nu, mina gamla kvarter. Här har gjort så jävla mycket idiotiska grejer. Bara en hälften jag kan säga ute på nätet alltså. Jag har fått förfrågan innan. Och jag har också tänkt göra det, ta med er tillbaka till platsen där saker och ting har hänt liksom. Här är vi och så här. Man tänker sig borta vid i slutet för det här huset finns det en underjordisk gång eller så här gammalt bombrum som är inne i berget. Jag tänker att vi ska ta köra ett avsnitt när jag springer in där. Jag har inte varit där inne på 15 år sedan. Hur det ser ut där inne nu om man kommer in. Jag får ju ta med en bultsax om det är bommar så man klipper upp skiten och går in bara. I så fall. Nu ska jag ta och lasta ur mina sista grejer här. Jag ska upp och luncha med farsan också. Morsan har börjat jobba igen men farsan har gått i pension. Morsan går ju nu snart. Om några månader också liksom. De är gamla nu. 65 väger två. Där var vi då Partille centrum. Jag kommer ihåg när de byggde alla de här borta. Minns inte hur fan det såg ut innan de här byggde allting i centrum. Det är en massa höghus och grejer. Kommer inte ihåg hur det såg ut alltså. Alla har ju funnits i många år, det är gammalt nu. Jag kommer ihåg när det väl öppnade den första dagen när det var i kalabalik. Folk såg inget helvete. Folk kom ju från andra ställen bara för att åka in i ett köpcenter liksom. Då är man ju bra dum i huvudet. Nu ska vi shoppa. Det slog mig precis, det är torsdag imorgon. Snart fredag, det är gött. Jag tar och redigerar upp lite grejer på fredag eller lördag. Vi får se vad fan det blir här nu. Något av det i alla fall. Och snart kommer vi bort hit till OK i Partille. Här har jag också så många idiotiska historier om skeva saker som har hänt. När jag jobbade på OK där liksom. Partille Arena är borta. Eller de var, fan bygger de där nu då? Parkeringshus, Partille Arena ligger jag bakom. Det är en jävla byggarbetsplats, alltid gjort detta. Det är inte ett parkeringshus. Fan, är det här jävla byggnaden? Kolla sen när det är klart. Här har vi den ökända OKQ8 i Partille. Vi kommer till hål. Ja. Jag jobbade där i så många år. Jag började praoa där i nian. Sen så fick jag ett jobb efter det. Bort jag i Furulund, det var uppväxt liksom. Så var det ju... Ja, det var en 2 sekunder ner till jobbet typ. 5 minuter om man nu ska ta det i proper andra. Kommer vi fram till en av mina absoluta favoritbackar i hela Partille. Det här var ju den backen som vi kunde köra som en idiot ner här med moppen liksom. Fan, visst min moppe gjorde la 100 blås. På platten med ner här alltså. Körde ju mätaren ut och mer än så alltså, för det är... Ganska brant backe här. Det är många gånger man nästan har dött när man kör ner här. Ska jag köra om en bil liksom. Kommer mötande, kör in. Där har jag ni. Vad roligt här. Det var jag kniven. Fan vilken moppa hade vi då. Antingen så hade vi min Rayu Drack. Jag tror det var den vi hade. Eller knivens Gilera Runner.
Men vi åker ner här på backen. Det började gå mot hösttider och så. Så det var ganska blött på backen. Jag kommer inte ihåg om det var jag eller Kniven som körde. Jag får fråga honom. Vi gick ju ut för att vi ska köra om en bil då. Så det kom ju en mötande bil samtidigt. Men unga dumt och jag så sket vi fullständigt. Så vi var platta som idioter. Och det var inte så mysigt att ligga emellan två bilar. De gick åt sidan bägge två. Som tur var, annars hade vi slått ihjäl. Och hade ju rätt att man touchade en backspegel och flög ut iväg liksom. Där hade vi varit stendöda bägge två. Men vi klarade. Jag måste kolla med Knivbrand om det var han eller jag som körde den gången. Jag minns fan inte det alltså. Och nu om man svänger upp här på den här vägen. Då kommer man till när jag gick i grundskolan. Den ligger ju högstadiet precis bakom också. Jag ska ta med er där. Ni ska få springa runt på taket med er där uppe. Ska visa vad fan var man höll på med. Så. På väg upp till farsan här. Morsan är på jobbet som sagt. Hälsa på gubben lite. Så där ja, då drar vi på äventyr ytterligare en gång. Jag har snappat upp. Tre stopp till. Ska vi åka till Hisingen först här. Här har vi fan den mest olycksdrabbade platsen i hela Göteborg. Speciellt nu när de håller på och bygger här i tunneln. Folk kan inte köra bil när det kommer hit alltså. Jag förstår inte, det är alltid någon som krockar antingen bakom mig eller typ i tunneln när man ska köra in i tunneln. Jag har aldrig förstått mig på hur svårt det är att köra bil utan att krocka någon, speciellt här. Kan ju hänga på att folk ligger uppe i röven på varandra. Håller. Åh, gött det låter. Jag är så sugen på att ta MC-kort. Kommer köra ihjäl mig, men det är något jag och Kniven snackar om. Om vi ska ta MC-kort till nästa sommar. Jag vill ju ha en KTM i så fall. En enduro som man kan ligga och köra bakhjul och sånt på motorvägen. Så där, mina vänner. Då var det klart för idag. Tycker ni om mina videos? Vill ni ha fler videos? Glöm då inte. Tryck på subscribe. Skriv alla frågor ni kan tänkas ha. Det spelar absolut ingen roll om vad det handlar om. Jag gör som vanligt mitt absolut bästa för att svara på alla dessa frågor. Nog sagt om det, så syns vi nästa gång. Ha det gött!